Ljusblomman med FF var ju Sveriges bästa fotbollslag. Men i Skånecupens final för pojkar E, de som bara är 8 år gamla, där är svart och vitrandiga Landskrona Boys favorit. Landskrona-killarna har aldrig förlorat mot ett jämnårigt lag. Och redan efter en halv minut får boysarna en jättechans. Jakob Augustsson. Och Landskrona fortsätter att trycka på. Jakob Augustsson drar upp många anfall. Bra stickare till Pontus Fagerud. Pontus, vad pratar ni om innan matchen? Ja, vi pratade om att han tyckte vi var det bästa laget och han tyckte ingen kan slå oss och vi vann av oss och spelade dåligt. Bra dribbling av Malmös Niklas Almström och en öppnande passning. Fredrik Jönsson. Men han får inte till skott och trycka på. Och boysarna verkar lite spända i matchöppningen. Malmö FF får allt mer att säga till. Här är en bakåtpassning till Malmös målfarlige Peter Gilke. Och det är 1-0 till MFF efter drygt 4 minuters spel. Och det hinner knappt gå en minut förrän det är dags igen. Bra triangelspel. Och Niklas Almström gör 2-0. Vi kom av oss i början, tappade och spelade så fick de snabba mål. Ni har inte förlorat en enda match här mot jämnåriga. Var det därför ni kände lite press eller? Ja, det var rätt så mycket publik och så. De har inte haft så många gånger. Så ja, vi var nog rätt nervös. Landskrona har mycket av spelet, men det är Malmö som gör mål. Titta på det här jätteskottet från halva plan. Sista man får inte ta med händerna och når inte Niklas Almströms lira. 3-0. Ja. Jag hade lite tur med. Var det bara tur, dina fina skott? Ja, lite. Men du har gjort många mål tidigare. Hur många har du gjort i Skånecupen nu? 13. Då kan det inte bara vara tur när du fick in de här långskotten. Nej, jag mötte en jättelång. En härlig kämpamatch bjöd de här två lagen. Ofta var det hård kamp om bollen. Niklas vinner den duellen. Och de här killarna är alltså bara 8 år gamla. Pontus sliter sig loss. Daniel Vidalis. Men först när det är 2 minuter kvar av matchen får Landskrona äntligen utdelning på alla sina chanser. Och nu går ut till Daniel Vidalis och utanför bild klickar han till. Reducering till 3. Och Landskrona kämpar till sista minuten. Jakob Augustsson. Men Malmö FF vinner med 3-1. Och trots att Landskrona Boys är ovana förlorare så är de inga dåliga förlorare. Jag tyckte det var rättvist att de var det bättre laget idag.